Otroligt, väldigt skoj är det att vara tillbaka. Det har varit väldigt många livestreams här för mig på YouTube, men det är äntligen dags för en video. Och här har vi då alltså laget vi har tänkt att rulla med. Vi ska få Ronaldo på kemi. Jag hade kunnat köpa hans Marvel-kort, men jag känner att det är Ronaldo vi ska testa. Jag är inte jättesugen på att spendera 800 000 coins. Det har varit fruktansvärt att försöka länka detta kortet, men som ni ser, jag har spelat 221 matcher. Han har gjort 145 mål och 100 assist. Men jag tänker att vi går in på marknaden och faktiskt tar och köper Cristiano. Ta och plocka in Ronaldo. 300 000 mynt. Visst, det är väl ligans fel. Alltid i alla år varit Ronaldo som har varit bäst på varje spel. Men nu i den nya eran så är det ju givetvis Mbappé som är den nya Ronaldo. Neymar kostar 61 000 mynt. Oj, oj, oj. Jag tycker dock inte han är lika bra som jag. Men detta kortet, Ricardo Carvalho. Oj, oj, oj. Det här kortet. Ronaldo får full kemi. Han behöver lite portugiser här och där. Och ja. Vuben AIK. Saknat Ronaldo. Viktigt för er att spela Weekend League i helgen alltså. Röd Ronaldo. Hoopen. Ja. Första skottet. Och så greedy. Jag greedy. Nej, det var bara den som fattade. Nu kan vi göra våra byten. Han cancelar och grejer. Det är Weekend League kval. Håll igen lite för fan. Ja. Kom igen Ronaldo. Nope. Ah, så Ronaldo. Ronaldo! Mål direkt. Oj, oj, oj. Jag har saknat skottkraften alltså. Jag har saknat skottkraften. Hans flashbackkort har inte det. Njug. Åh, Ronaldo! Han vet att du söker Ronaldo. 1-1. Svettig arme människa att möta. Det är svårt att hitta. Theo. Theo. Till Ronaldo. Åh! Ronaldo. Skoja. Oh, sluta. Ja. Åh, oh, vilken räddning. Sluta upp. Man är underbart. Ska han lämna? Lämna bubben. Oh, ut med den. Såja. Vinst mot bubben. Titta. Finish him. Såja, Ronaldo. Han är så tung. Fan, han får se till att skaffa sig lite fler informkort. Men det borde han ju lösa. Ronaldo. Get wrecked, bitch. Mamma! Ny pace. Ni som inte har gjort det här flashback till Walcott-kortet, ni har fan gjort bort det alltså. Den var inte ute! Are you sure about that? Åh, oh, vilken pass. I'm so fresh. Har vi han? Såja, det är offside. Det är onside! Jag var bomb på att det var offside. Ronaldo assist. Och... åh, vilken boll. Domaren! Ja, det är ett måls marginal varje båda matcherna, alltså. Oj. Vad fucking är ni, mannen? Hello there. Ja. Mm. Bra start. Nej! Och jag flyttar Courtois dit. Nej, det. Did you think you are Cristiano Ronaldo? Oh, Ronaldo! Han står målvakten dessutom. Oh, vad är det som försiggår nu? Och varför har han nummer 11 för? Nej, Guardiola. Guden. Det finns ingen förklaring för det där, alltså. Frispark! Där är Ronaldo! Easy! Folk på tunnel! Ronaldo! Mål! Han flyttar målvakten. Ja, det är vinst igen! Hattrick Ronaldo denna matchen, alltså. Ronaldo nickar! Frispark kanske? Frispark för allt idag. Jag får frispark igen! Åh! Oh. Ronaldo på den. Oj, oj.
Nu ska det vara mål. Han är inte så snabb, men han är stark. Finish him! Finess! Oh. Aj, den här killen är bra alltså. Det var ett tag som man använde honom. Det är en sån här spelare, så fort du säljer han så kommer du sakna. Ronaldo. Åh, oh, herregud. Nope. Finish him! Sadio Mane, he's the best football player in the world. I'm being serious! Helt underbart. Get the fuck out of here! Åh! Åh! You're an asshole, bro. Det är en brytning som heter duga av Team of Serier Militär. Åh, bra. Den måste sitta, Puggy! Spring! Kom bli mål. Dit! Såg du den räddningen, alltså? Aj. Ja, det är vinst igen. Ett målsmarginal. Men det var sista matchen. Alltså Ronaldo, han är en sån kille som, ja, om man får frågan ett tips på en anfallare under 300k, Ronaldo är faktiskt den mannen, skulle jag nog gissa. Nu kan man dessutom länka honom med riktigt svettiga spelare också. För jag menar portugiser, João Cancelo, Ricardo Carvalho och den där Saudiarabien jag inte ens kan uttala namnet på. Jag menar, det är såna spelare folk använder normalt sett. Så att länka Ronaldo är faktiskt rätt enkelt nu. Jag har saknat detta kortet, det måste jag medge. Och ja, jag kommer faktiskt tyvärr ta och sälja honom. Men det är en sån kille jag antagligen kommer köpa tillbaka, ha som supersub. Han är lite orörlig, men han är så stark och kraftfull. Så att det är en Haaland liksom med 5-star skills. Ungefär, så skulle man kunna förklara det. Kan nicka, kan göra det mesta. Så där har ni allt ifrån mannen man har saknat och spela med på FIFA. Så nu får ni ta och prenumerera, gilla och så på ringklockan för att inte missa en enda video. Det kommer att komma allt mer videos, men jag streamar väldigt ofta här på YouTube. Så slå verkligen på notifikationsknappen om ni vill se mig spela Weekend League och ja, vad jag nu spelar. Så sköt om er, ha det bäst, hej! Och köp Gast! Det fixar ni.